Vi har förlorat delar av Norrland. Sverigedemokraterna gick starkt framåt. Liberalerna klarade spärren. Och högersidan har fått flest mandat i riksdagen. Men Annies röster kommer rädda oss. Fru statsminister, Annie... Annie lyckades inte samla ihop tillräckligt med röster. Följande stannar här. Hultqvist, Morgan, Strandhäll. Det var ju helvete! Den lilla rödluvan hade ett enda uppdrag. Samla röster från den anständiga borgerligheten. Och så tappar hon på landsbygden! Där har ju för fan Centern varit mer populära än snus! Obstinata jävla spån! Om bara Annie och Nooshi hade kunnat låtsas för en jävla sekund att de kunde sitta i samma regering så hade ju vi vunnit! Lätt! Vi bör hålla en god ton med våra stödpartier. De är spån! Syltryggar och sopor! Fru statsminister, snälla, försök att lugna er! Hela valrörelsen har de satt käppar i hjulet för mig. Här försöker jag skapa en enad front medan Annie kallar vänstern för extremparti och Nooshi poserar på en jävla affisch som Stalin! Vem är Stalin? Och så de där miljömupparna. Limma bara fast vid motorvägen en gång till så ska jag personligen köra en jävla gaffeltruck över er! De samma. Nej, nej, nej. Hon menar inte det, Per. Hon har inget truckkörkort.